Låter som att det åskar ute. Wow. Här har vi det. Ancient City. Här har vi det. Okej. Okay. Jag har förberett lite för detta. Läskigt när det åskar samtidigt. Okej. Okay. Dags att utforska detta. Okej, okay, undrar vad... Jag har lite dålig koll på vad... hur det här funkar nu. Läskigt. Vänta att vi ska... Åh, det är en som... Är det den som spanar? Warden. Som måste vara okej. Okay. Smyger hela vägen. Det här faktiskt är väldigt, det är lite creepy måste jag säga. Ja, speciellt när det åskar också. Jag vet inte, vågar man ställa sig upp? Just det, jag kom på att hoppa också. Jag känner den av ljud, va? Och när man bryter block så... Var försiktig med vad vi har för block här runt omkring. Vi ska se om vi kan hitta lite kistor här. Jag har en till sån, så jag antar att vi ska försöka vara försiktiga med ljud. Den sån som... vänta, är det den som... Jag tror det är väl att... Jag gör ljudet för mig så går det till den här. Och sen är det att den signalerar den här sen. Att den signalerar det här sen. Är det den som spanar... Warden då, antar jag. Jag vet inte hur jag ska ta mig förbi här. Om jag börjar gå... Okej, den verkar inte... Jag vet inte vad jag ska ta vägen någonstans. Jag vill gå med hitåt, men... Jag antar att jag måste ta mig förbi den. Om jag vill ta mig hitåt. Det här kanske vi kan snika. Det är så här... Det kommer att förbli. Jag vet inte. Jag har stor respekt för Warden. Jag har väldigt stor respekt för den. Jag vill se om jag kan hitta några kistor här någonstans. Då har vi den. Så vi får... Hur lång? Den sträcker inte sig så långt så... Vi borde kunna gå här. Här ser det ju ganska lugnt ut. För här tror inte det är någon... det kom från taket. Wow. Kolla det här stället. Okej. Okay. Det borde vara ganska lugnt här, va? Jag vill ändå vara lite försiktig här. Borde det finnas någon kista här, va? Det är när det är vatten här. Känns det som att det borde vara här uppe kanske. Oh, den lös upp. Varför lös den upp? Okej, den lyser upp när jag går här. Okej, men den verkar inte signalera att jag var här till Warden. Wow, här brinner det.
Det måste vara någonting här nere. Eller den är bara... Något är bara solsen. Jag vill ta mig upp här. Jag är bara rädd att det ska... Oh, vad är det här för block? Kan vi ta bort det? Det går inte att hugga detta blocket. Eller? Vänta, jag vill se om det kommer en. Åh! Oh! Det går att hugga det. Okej, okay, det här ska jag komma tillbaka sen och försöka hugga bort. Okej. Okay. Jag vill röra mig mer. Vill jag röra mig hitåt kanske? Jag vill vara försiktig också, inte... Måste jag ta mig förbi här? Ser inte som att det är någon sån här skalkare över. Ja, oh, det är... Jo, här är såna. Det är ingen sån där som kallar på honom här, va? Jag tror vi går åt hit ändå. Vi slipper han. Okay. Vi bygger. Vi tar oss över här. Oh, det var en vänster. Jag vill hitta en kista. För jag vet att det ska finnas kistor här. Oh no. Åh, oh, nej. Åh! Oh! Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Spring, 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 spring. Okej, okay, måste block. Jag ser ingenting. Jag känner att jag behöver block. Jag höll lite block. Ja, ah, har en vanlig zombie också. Vad är han? Jag hör han hela tiden. Vad var det för? Borta. Oh, sluta skrämma mig. Du är bara en vanlig zombie. Oh, det är en sån skulkare. Okej, okay, den får vara försiktig. Jag antar att han har stuckit. Oh. Okay. Jag vill se om vi kan hitta en vanlig skatt bara. Det är som att det finns någon skatt här riktigt. Jag tror jag kan gå. Åh, oh, jag tror det var punkt ner i marken. Vad är det? Det är någonting som droppar. Åh, nej. Wow! Vad är det?
Där är han! Åh nej. Där är han. Okej, okay, jag tror han... Så länge jag inte... Där är kista! Du ser inte mig, va? Eller gör jag? Åh! Det är lugnt, jag vill bara ha din kista. Mm. Jag gör ingenting. Du ser inte mig. Du ser inte mig. Jag ser dig. Oh. Nej, nej, nej. Du behöver inte oroa dig för den där torchen jag lade ner. Jag ska bara ha din kista. Vad är det här? Åh, oh, nej. Okej, du kan inte komma upp här. Ja. Ah. Vem är det som är boss nu då? Ja. Ah. Kan inte komma upp här. Ska du göra det här? Ja. Ah. Du kan inte göra någonting. Ja. Ah. Vem är det som bestämmer nu? Kom då. Så inte du vågar. Kom då. Din fegis. Så inte du vågar. Kom då. Kom då. Åh nej. Gud. Nej. Vad är någonstans? Jag kan släppas. Se ingenting. Var är han? Vilken panik jag fick. Var är han? Det är som att han är överallt ju. Där är han. Här. Mm, jag skulle börja fly ifrån också. Jag vet inte, jag tror vi... Där du är instängd här, va? Du är instängd här. Om jag hoppar ner här. Du kommer inte förbi här. Det är ingenting där, okej, men vi hörs då. Ja, det är så kul där inne. Jag fortsätter att explora din lilla stad där. Om jag vet vart jag ska gå någonstans, för det är ju så mörkt här. Kommer den höra om jag hoppar den här? Åh, det var ju... Okej, jag antar det är för att jag snikar, men de stod ju där. Åh! Oh! Ah, men kom! Skämtar du med mig? Ja. Kan det vara dags att springa kanske? Vad gör han? Okej, nu är det dags att springa. Är det mig? Vad är det mig? Ah, vad ska jag någonstans? Vad ska jag någonstans? Ah! Kör tillbaka, kör tillbaka. Jag ser ingenting. Jag fly, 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 fly. Jag tror inte jag kan döda dem här, va? Ah, mellan här, mellan här. Är du... Jag ser ingenting. Snälla. Låt mig vara. Okej, jag måste fly från på något sätt.
Du kan inte komma upp här va? Du ser väldigt arg ut i alla fall. Vad är jag någonstans? Jag ser inte. Okej. Var har jag min... Var kommer jag ifrån? Måste du följa efter mig? Jag ser ju ingenting heller. Det är så mörkt här. Var det här jag får komma? Här är någon grotta jag kan fly till. Hoppas jag. Jag vet inte här ifrån jag kommer. Okej. Åh nej! Nej! Jag ser ingenting. Var är jag någonstans? Jag hör han springa. Åh, hugg in i väggen. Tack, jag dödade dig. Kom igen. Hur mycket HP har du? Kom igen. Så ja. Tog det så tid. Jag måste hitta tillbaka. Kan jag snälla få tillbaka min syn? Nej. Okej, jag har darkness i 10 sekunder till. Ingen aning var jag sprungit nu någonstans. Ser som att det är en vanlig mineshaft jag är nu. Det här borta tror jag det ser ut som att... Okay. Här spanar man ju han om om man skulle röra sig minsta lilla fel. Jag tror det var här jag gick va? Jag vill tillbaka nu. Jag vill definitivt tillbaka. Tror. Oh. Snälla. Alltså. Var kom jag ifrån? Borde ju vara här någonstans. Kan jag ta bort den här? Det verkar som att jag kan ta bort dem, men om jag gör det får man se. För mig, jag antar det typ här borta jag kommer från. Ingen aning var jag kommer från. Okej. Nej då. Tjena! Det gör man inte saknat. Jag tror faktiskt att det är dags och jag vet inte, det känns som att det är lite dags att avsluta den här videon, eller vad säger du? Har du någonting du vill säga till videon? Vill du säga någonting? Okej, vi drar här då. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Glöm inte att likea. Och så hörs vi i nästa video. Hej då!